Tjena, tjena allesammans, Whiplash! Ni är här med en ny video. Och vi tänkte köra One vs One Sniper. Och jag möter Pancodes. Ja, allting är redo. Och nu kör vi hårt! Pontus får spö! Ja, jag spöat han innan på MV2. Men jag suger på det. Men jag spöat... Det är inte han på MV3 tyvärr. Välkommen till mardrömmen Pontus. Nu ska jag visa för alla på YouTube. Ska jag visa för alla på YouTube att jag är bättre än det på Snipe i MV3. Jag känner faktiskt att jag vill få första killet. Känns det så? Du vet, jag kan många såna här CP-ställen i det här. Eller jag kan många såna här hägglitchar och jag kan vanliga bugs och sånt som kan bugga upp på vissa saker. Jag sa du fick första killet en gång, men jag vet inte vad du är. Det är du som suger. Nej. Jag hatar stora banor. Varför sa du inte? Jag kunde sätta på sig att radar always on. Pontus? Om jag förlorar så är det på grund av att vi hatar vi... Pontus? Ja? Vad är du? Du är vid mig? Hej då! Är du också dig? Hur fan kan du försvinna så jävla snabbt? Jag trodde vinner middag som idag. Vem vet? Det kanske du gör. Tror jag att de på YouTube var med på videon? Ja, kanske. Vänta här, jag ska höja lite för att vi får höra om det är garanterat. Fan, måste jag gå fram till tvn och höja? Ursäkta mig att jag står... Och så bara, ser ni vad ful han är? Och döda mig när jag går och höjer. Åh, vad han gör mig irriterad ibland. Nu hör de nog dig. Oj, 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 oj! Hur kändes det Pontus att dö sådär? Snabbt och smidigt. En hugga bakom dig. Den går jag inte på. Ja. Jag är värsta MLG Pro här, vet ni. Vi lirar comparative. Nej, det gör vi inte. Pontus! Då är det dags att visa YouTube ett litet roligt sätt, sak man kan göra. Om inte Pontus kommer att förstöra mitt i allt. Oh, ja. Jag trodde så här, om det funkar här. Ja. Nej! Nej. Fan! Så, jag är jättedålig på den. Men det här kan fungera i MV2 med. Nej, action nu. Vad är det?
smart. Helvete. Headshot. Åh, vad fan! Oj, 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 oj! Där ser ni YouTube! Där har ni den nya MLG-proffset. Jävla tog vägen dit! Nej! Oj, oj, oj! Ni ser va? Han rager! Och så har du jävla fan vad kul om jag hade klippt det där och fått Predatorn och sen fått Harrier-striken. Ja. Jag sa ju att jag äger han på sniping i MV2. Gör du? Ja. Oj. Nej, och så kör man den igen. Vad han är jobbig. Nu har jag satt ut den jävla Tactical Insurgent där borta. Vi smyger. Nej, det gick inte. Nej. Det hade han inte. Ja. Han flyttade på den bara för jag sa det högt. Ni ser, det man ska inte försöka prata taktik med YouTube när Pontan hör mig, eller hur? Nu ska jag försöka... Nej, Balbo framför. Pontus, jag bara en sak säga dig. Jag vill inte ha! Oj! Var det där nu, bit YouTube? Oj! Fan vad snygg den hade suttit om jag hade fått det där nu. Hägglitchade. Var är du? Var är jag? Är vi körartisten som har nått 20... Va? 20 kills? Vi kör till... Vi skulle avsluta när en har fått upp till 20 kills, okej. Okay. Vet du, laggar ibland. Säg bara 20, men säg inte kills. Ja, jag lovar. Vadå du lovar? Jag ska. Säg what? Pontus, om du hör mig. Hör du mig nu Pontus? Så har jag bara en sak att säga. Du måste se videon. Den var Pontus. Jag skulle kunna ha fått det där, men nej. Kom den jävla Pontus och går runt och döda mig. Där var han. Pontus! Nej, fuck! Hell no! Fan vad skit! Så gör man när man är MLG Pro. Oj fan vad fult! Fan vad lågt! Ja vad fan du knivar så. Fick du? Vad fan gör?
försökte döda mig med dem, så nu jävlar. Nu är det... Nu är det fan med krig! Pontus! Du bad om det! Fan, nu både fuska och kniva så vill du bara ha en. Ja. Så nu har du fått din jävla hem. Så lägg av med dem nu. Lägg av med din hem nu, för det har du redan fått. Du behöver inte ragea bara för att jag äger ut det här nu, va? Så du hatar denna banan. Vi kan byta banan sen. Men denna är ju fan kul. Ja, men det är skitsvårt att köra en VM på stora. Hej då. Du gick på mitt gamla trick. Hej då, Luther! Fan vad du var osmart där, men ja.